25-26 skulle jag igenom nu. Som ni ser, kanske kan vara enkel fråga, men på nationella prov de brukar ha sådana kluriga frågor. Du skulle försöka att beräkna LG av 0 och LG av minus 1 med din räknare. Så om ni har gjort det innan, så jag ska berätta vad som händer. LG, eller log av 0, är lika med error, står det här. Och negativ 1, exakt samma, ska jag använda. Non-real, står det här. Error. Varför det? Därför att det är 10, det stökar på andra sidan. 10 upphöjt till x aldrig blir 0. Aldrig blir 0. Det betyder att, kom ni ihåg att man kan ha mellan större än 0, men det är fortfarande positivt. Till exempel, som jag har sagt innan, så har vi 10 upphöjt till negativ 1, alltså log av 10 upphöjt till negativ 1, eller log av 0,1, det är negativ 1, därför att vi har där. Men aldrig den här blir 0, därför att 10 upphöjt till x aldrig blir 0. Även aldrig blir mindre än 0, negativ. Så det kan bli jätteliten, nära 0. Det beror på hur många negativ som finns i den. Men aldrig blir negativ eller blir 0. Ni måste kunna förstå på den här frågan.